Sara Sjöström, välkommen till Idrottsgalan. Tack så mycket. Yeah. Hur känns det här då? Det känns alltid jättebra att vara på Idrottsgalan, superkul. Du har varit där för? Jag var här ganska många gånger. Första gången jag vann ett pris på Idrottsgalan var faktiskt för exakt 10 år sedan. Då vann jag ju årets nykomling. Så det är, nu kommer jag inte vinna årets nykomling. Den tiden är över. På tal om att vinna priser, många man har pratat med intervjuet, men det har ju berömt dig och tror att du kommer att vinna ikväll. Ja, alltså det är alltid svårt att säga det, liksom, om man tror att man kommer vinna eller inte. Det är bara fantastiska prestationer för alla som är nominerade. Inte minst årets kvinnliga idrottare, de andra tjejerna har ju vunnit OS-guld. Jag har ju vunnit EM-guld, så det är ju väldigt svårt att jämföra såklart vintersport och en sommaridrott. Det är lite annorlunda, men ja, det har varit ett bra år, men det har faktiskt inte varit mitt bästa år hittills. Så att det är ändå en bra lägstanivå för mig själv, skulle jag säga. Emma Igelström som pratade med innan och sa så, jag tror inte ni förstår hur duktig Sara är som vinner gång på gång och dessutom 4 EM-guld förra året. Nej, men simning är ju en extremt stor sport med väldigt, väldigt hög konkurrens, och så här, ofta när jag vinner så vinner jag ju bara med några hundradelar också. Det är väldigt, väldigt jämnt varje gång, och att jag ändå lyckas sätta hand där första mål varje, så väldigt många gånger, det känns faktiskt häftigt. Och vem vill du passa på att hylla annars ikväll då, som har gjort duktiga prestationer förra året? Eller det är bara så här, den bästa idrottsminne. Vem har du följt? Vem har du sett? Ja, nu gjorde jag en intervju med en tjej precis innan vi här nu som jag vill hylla. Hanna Öberg, som är... Alltså, det var helt fantastiskt att följa alla vinteridrottarna där under OS. Vilket fantastiskt OS de gjorde. Men det var riktigt kul att se lite mer... Alltid kul med de här överraskningarna. Absolut. Och jag är också väldigt imponerad av Plantis såklart med hans evigheter. Ser ni inte han kommer kvällen? Nej, men precis. Han tränar ju i USA, så jag förstår ju ändå att det är en ganska lång resa för honom att vara med på ID-skalan. Sara, tackar så mycket från tredje kväll. Tack detsamma. Tack.